Stick. Jag var livrädd för att du skulle dräpa yep. Isak. Martin. Okej. Okay. Jag var ju livrädd för att du skulle dräpa mig. Är du dum? Nej. Helt ærlig, jeg skal ikke drepe. Jeg skal ikke drepe. Jeg skal holde meg unna alle. Jeg skal ikke drepe. For nå er jeg lei av å bli blastet for ingenting. Vet du hva? La meg gjøre et kort swiping. Åh, Sindre, din bæsj. Vet du hva? Sorry, ass. Jeg gidder ikke. Det gidder jeg ikke. Jeg skal holde meg unna alle. Jeg skal ikke drepe. Det er... jeg orker ikke Sindre. Han kommer til å ta det uansett. Men nå er problemet at jeg må drepe... han også. Nei. Fredrik, din jævel! Fredrik! Fredrik! Jeg så deg! Og Vegard var bak meg. Vegard, du så at Fredrik gikk ut av det rommet. Nei, jeg så faktisk ikke det. Men hvis du... Ja, men du var rett bak meg. Fortell. Ja, hvis du sier det, så tror jeg på deg. Fordi det er ikke Andreas. Jeg vil høre historien. Det som skjedde var at jeg gjorde en task på O2, jeg fikset bladene, og så kom Vegard bak meg, så tenkte jeg, fuck you, Vegard, ikke følg litt meg. Så gikk jeg opp med weapons, kapitæret, rett ned, og så kom du, Fredrik, ut av admin, og så gikk jeg inn, så der lå Sindre død, og jeg reportet. Og så var han Vegard rett bak meg. Jo, Fredrik. Nei, får jeg bare forklare, for alle andre dine gikk til høyre, jeg gikk til venstre, for jeg tenker, jeg tar den tasken der først. Men, tenk her, mister. Hvorfor reporter? Bare hør. Jeg gikk liksom på venstresiden når man går ned av den korridoren, så jeg så ingenting rett inn heller. Jeg hadde veldig gjerne ville ha sagt at det er riktig. Du gikk, men det er ikke riktig, Andreas. Du krosset meg! Jeg så deg! Nei, det var ikke jeg! Hvorfor reporter? Det er Fredrik! Hvem voter vi? Trust me. Få i Vegard. Nei, sorry, men... Ikke Vegard. Ikke Vegard. Jag misslyckades. Nej, jag misslyckades med att göra en sån big brain mot dig och nu prövar du att göra det samma. Get the fuck out. Chup chup. Bye bye. Nej, jag skola på Andreas. Vegard, varsch mig vad snäll. Jag är voucher för Andreas 100%. Han kan inte göra det. Andreas är för gira. Det är det som är. Ja, men det kan. Ja, men du drepte honom och sa report. Får jag bara att skola för fan. Du tar mitt flyg för fan. Bye. Bye bye. Right. Usch. Vad gott försök. Vi måste jobba med det här. Nej, Fredrik, get fuck out of here. Bye. Alltså tidens third imposter Andreas Nordbø. Tack ska du ha. Det är kanske bara bäst att vara stilla. Jag fattar inte hur det här funkar, men den är grej. Okej, låt mig gå till vänster. Låt mig gå till vänster. Andreas ska leva. Andreas ska leva länge. Oh boy, han ska leva. Åh, har du sett. Hur länge ska han leva då? Det var ganske lenge. Vet du hva? Kanskje jeg bare ikke skal drepe? Kanskje det blir pasifist-lekende? Hei, Martin! Jeg kan vouche sånn halvveis for han. Men skal vi stole på Martin Multiguru til å klare å drepe? Ok, vet du hva? La meg stå og se her. Hva er det som skjer? Multiguru går dit. Der kommer Vegard. Kameran er på. Martin går inn dit. Vegard er der. Jeg har ikke peiling på hvor disse stedene er engang. Men... samme kan det være. Ja, ja. Tror på at Martin har klart å drepe da. Funker det? Jeg kan gå og fikse lysene. Jeg kan fikse lysene med en gang. Hei. Hei, jo. Tjo, hei. Jeg har en greie her oppe. Tonje, I'm sorry. Altså, nå er det før. Let's go! Jækla tredje imposter hele tiden. Ja, men en helt genuin tygget ut, og det var kroppen. Jeg var sånn, hva faen han klarer på kroppen? Isak, du må slutt! La meg bare gå ned hit først. Skal jeg rundt hit. Fikse denne.
Bim, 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 bam, bam, bam. Nej väl. Okej, då går det för att fixa lys då. Med ingangen till laboratoriet. Jag gick akkurat förbi han. Och Vegard var den sista jag såg var i det området. Vegard är på stället. Ja, ingangen. Ingangen till vad? Till laboratoriet. Stämmer du Tonje först? Eller, okay, det var inte mig. Ja, det är Tonje först du har sett. Jag tar Louise. Nej, stopp! Inte stämma på mig! Det enaste jag gjorde i laboratoriet, sant? Det var den där rakettasken. Och så löpte jag ut igen men, för att ta en sån där... Det var med den lavapinnen. Den lavan var... Var det med lavan? Det var liksom... Det var mellan... Vad du på? Lavapinnen och... Sikkert på Tom. Ingången till laboratoriet. Nej! Jo, men jag var ju nere på den där senna masten. Och så gick strömmen, och så löpte jag mot strömmen. Okej, jag tror inte det är väg. Jag var med Tonje. Nej. Jag var med Louise. Men jag står ju... Jag såg ju Isak där röra. Isak får gå och gömma sig bak steinen. Man skippar första runda, kom an. Ja, vi kan skippa, men hör, jag vill bara förklara. Fordi jag också var dritsös på Mats först. Men Louise var ju uppe i höra hjörnet, faktiskt. Ja, men jag var med Tonje och Tarjei. Ja. Ja, okej. Men ska... Eller ska vi gitt ut Tonje bara? Jag hade möjligheten att dreva mig igen, liksom. Ja. Ja, alla stämte på Tonje, alla stämte på Tonje. Nej, Martin! Nej, Tonje, alla skippa. Slapp av. Jag tror alla skippa. Är det bara sån vi väntar med Tonje till nästa runda. Bam, bam, bam. Stick. Stick, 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 stick. Jag var ju livrädd för att du skulle dräpa mig. Martin. Okej. Okay. Jag var ju livrädd för att du skulle dräpa mig. Är du dum? Nej. Det är ju dig. Jag stod och gjorde task som var livrädd för dig. Nej, nej. Det är okej. Okay. Då må någon andra ha varit dritkjapp. Detta är confirmed, Martin. Jag stämt på Multiguru. Han stämde med mig för... Han är nere till vänster. Han stämde på mig förra runda uansett. Jag kom ju, du var ju i bygget confirmed där allerede. Jag kom ju in i bygget efter dig. Ja, okej. Okay. Isak hörtes väldigt säker ut där, okej. Okay. Vet du vad? Det är en bra jävla gång. Jag gidder inte vara med. Jag gidder inte vara med. Vi snackas. Hej då. Ha det. Vi snackas. Jag kan inte fatta att det där funkar. Det går inte an. Sorry Martin. Jag kommer inte att få sova. Martin kommer att pulla en Martin kommer att kverka med IRL. Men det får ju vara grejt. Ja, men hallå, kan ikke vi gå upp hit för det är en task här borta. Oj. Bam. Hallå, kan vi... Draft, please. Åh, Louise. Farligt. Let's go! Nei, er det mulig? Hvordan gidder dere? Hvordan stoler dere på Isak enda? Jeg skjønner ikke det. Jeg har aldri stolt på Isak noensinne igjen. Han kommer unna hver gang. Ja, jeg skjønner ikke. Jeg kan helt ærlig ikke fatte at dere gikk på den. Det var så slapt. Jeg følte at du var så sykt klar for å si at det ikke var deg. Så jeg bare... Ja, men han er jo alltid det.